Hej på er! Idag tänkte jag göra The Lipstick Tag. Jag tänkte först köra The Lip Product Addict Tag, eller vad det nu heter. Gud vad jobbigt vad att säga. Men jag kollade frågorna på den och jag tyckte den var astråkig. Det var typ så här: vilket är det bästa MAC-läppstiftet? Och jag bara, jag gillar inte MAC. Och jag har ett läppstift. Så att det är som såhär, jag kunde inte svara på så många frågor, jag tyckte de var tråkiga. Så då googlade jag fram och då var det många bloggar som hade gjort ett lipstick tag. Och det tyckte jag var lite roligare frågor, så jag tänkte att jag ska göra den idag. För att om ni inte visste det om mig redan så älskar jag läppstift. Alltså det är det bästa jag vet. Läppstift och ögonskuggor, alltså love it. Så därför tänkte jag idag svara på några frågor om läppstift. Visa er typ mina favoriter, visa hur jag förvarar dem, allt sånt där. Så att keep on watching. Första frågan är, hur många läppstift äger du? Och jag räknade ihop alla och det är 65 stycken. Gud vad många ni lät när jag svarade högt. Upps! Vilket var ditt första läppstift någonsin? Och det här är lite svårt att svara på, för jag tror att det första var något typ som jag fick av mamma, ni vet, så här, som jag typ lekte med när jag gick i sexan, femman någonting. Men det första läppstiftet som jag kommer ihåg att jag köpte och gillade det så mycket var ett från H&M som jag tyvärr inte har kvar idag. Men det var från deras gamla kollektion. Jag kan se om jag hittar någon bild på min blogg. Jag tror att jag ska ha en bild. Eller några bilder. Ja, det var i alla fall ett mörkt läppstift som heter Wild Thing som jag älskade. Men av de som jag har nu så är det mitt första läppstift det här från Elf. För Elf köpte jag jättemycket förut för det var så billigt och så jag hade inte mycket pengar. Och det här är då färgen Cheerful Cherry, bara en av de färgerna som jag har kvar. Jag har slängt alla andra mina elf-läppstift, jag tyckte inte att de var så bra. Så det här är en jag har kvar. Nästa fråga är, vilket läppstift använder du mest? Och det måste vara två stycken för att jag använder dem här lika mycket. Det är från Milani och ett är deras vanliga läppstift och ett är deras matta. Det här är Nude Cream och Matte Naked, det är så fina färger. Nude Cream är den där, den är lite mer peach-rosa och Matte Naked är den, den är lite mer nude-brun-rosa. Och det är så fina färger, både väldigt neutrala färger och väldigt sköna på läpparna. Sitter bra, håller bra, allt sånt där. Vilken är din favoritfinish på läppstift? Och då måste jag säga satin eller matta läppstift. Alltså satin är liksom, det är inte helt matt men det är inte heller så här krämigt och glansigt, utan någonstans däremellan. Eller matta läppstift. Vilken var den senaste läppprodukten som du köpte? Och det är det här läppstiftet från Urban Decay i färgen Naked. Det är en cream finish och det här är deras Vice läppstift. Det är bara en jättefin nude rosa färg som typ alla mina läppstift. Hur många läppprodukter har du i din handväska? Och det är inte så jättemånga faktiskt. De två som jag alltid har i handväskan är det här från Hurra. Det är ett läppbalsam i doften, eller smaken, coconut. Och sen så har jag den här från CCS som Therese Lindgren gjorde. Det här är aprikos doftsmaken. Och det här har jag alltid med på jobbet, jag älskar den här jättemycket. Så de två har jag alltid i väskan. Men sen så brukar jag även ha typ det jag har under dagen. Så antingen ett läppglans eller ett läppstift. Så tre grejer brukar jag oftast ha i väskan. Hur förvarar du dina läppstift? Och jag förvarar dem i sån här akrylställningar. Hur heter det? Jag förvarar dem i sån här akrylhållare som har plats för 24 stycken läppstift. Jag har två stycken sådana och sen så har jag typ såna här pennor och sånt i en kruka. Jag gillar att ha dem framme så jag ser allt som jag har. Det är lätt att välja så jag behöver inte gå in i någon låda och leta och sådär. Så jag gillar jättemycket förvaringen som jag har. Och jag har köpt dem faktiskt på eBay, de där akrylgrejerna. Kostar typ 25 kronor styck. Så jag kan länka dem här nedanför. Vilket läppstift använder du om du vill rocka en röd läpp? Och jag brukar inte rocka röda läppar så ofta. Men om jag skulle göra det så skulle jag använda Milanis läppstift i Best Red. Jag har aldrig använt det här men alltså det är en så fin röd färg. En så här klar röd färg som jag tror ska vara asfin. Och de här vet jag ju håller bra och är krämiga och sköna. In on the drill. Jag känner min röst nästan börjar tappa den. Oh. Vilket är ditt favoritmärke för läppstift? Och om ni inte har märkt det redan så är det Milani. Jag har 9 stycken av deras vanliga och matta liksom läppstift. Och 3 stycken av deras liquid lipstick. Så jag älskar alla så himla mycket. Det är det bästa märket. De luktar gott, de sitter bra, de är sköna på läpparna. De är fina färger, jättemånga olika färger. Bra pris, de är billiga. Det finns inget att klaga på helt enkelt. Vilka läppprodukter längtar du efter? Jag vet inte om jag ska översätta den, men alltså
vilka läppprodukter är jag sugen på att köpa eller vill ha just nu. Och då skulle jag säga Sephora's Cream Lip Stains. Jag köpte ett när vi var i USA och jag älskar det här. Alltså jag tycker det här är så himla bra. Och de har kommit med massa nya färger. Så det finns typ 27 stycken nya färger eller någonting. Och de är så fina allihopa så jag skulle vilja ha några fler av de här. Inte som att jag har nog med läppstift som det här eller något. En liten disclaimer också kanske jag ska nämna att jag har köpt alla de här läppgrejerna själv. Med mina egna pengar. Proud. Favorit läppbalsam och då måste jag säga hurra. Det är därför jag alltid har den i väskan för jag tycker den är så bra. Jag har en som är liksom night treatment tror jag den heter. Och den har jag alltid vid sängen och jag tycker de är så himla bra. De gör verkligen skillnad på mina läppar. Nästa fråga är the most disappointing. Alltså den jag blev mest besviken över helt enkelt läppprodukten. Och det måste nog vara... Det måste nog vara NYX Soft Matte Lip Cream i färgen Stockholm. Jag hade längtat efter den här och suttit efter den här så länge och så köpte jag den och jag tycker den luktar jätteäckligt. Alltså den luktar typ vanilj. Men den luktar som stark, nästan typ lite så alkohol. Usch, jag klarar inte av den. Och sen så tyckte jag inte den satt så skönt på mina läppar så att det här är nog min mest disappointing. Läpppenna, ja eller nej? Och för min egen del så skulle jag säga mestadels nej. Jag har en del läpppennor, men jag använder inte läpppennor speciellt ofta alls. Förutom typ den här som jag köpte i USA från Milani. Jag tycker den är så fin färg, så den ska jag kunna ha som för sig själv. Men jag använder sällan läpppennor under läppstift. Bästa läppglanset, och det måste nog vara en nyfunnen grej. Kathleen Lai som är favorit-youtuber här på YouTube. Hon pratar alltid om det här och det är hennes favoritläppglans. Jag var tvungen att köpa den när det kom in till Kix. Och det här är Buxom's Full On Lip Cream och det här är färgen White Russian. Alltså det här är så himla fint. Alltså, och det är så skönt, det är typ så här lite mintigt, det blir kallt på läpparna. Inte som att det plumpar. Inte som att det plampar läpparna eller någonting, utan det är som bara lite kylande effekt typ. Och det är jätteskönt att ha på, håller jättebra, asfint. Jag älskar det här. Vad fan har hänt med det? Jag har haft det i väskan så det blir väldigt smutsigt. Oh no. Jag kan ju visa en liten swatch. Man kanske inte ser så jättebra färger, men det är bara en ljusrosa färg som glänser jättemycket. Och är superfin. Och sista frågan är någonting extra, typ något att tillägga. Och det jag vill tillägga är att jag tycker att Colourpop's Ultra Satin Lips är så jäkla bra. Det är vad jag har på mig på läpparna just nu. Jag har en blandning av Alyssa och Little Stitches. Jag har Alyssa? Jag har Alyssa liksom längst ut och så Little Stitches i mitten. Och jag tycker att det är så fint och de är, alltså det är så skönt att ha på läpparna. De torkar inte supermatt så de blir inte så här uttorkande. Utan de är som bara en satin finish som jag sa var min favorit finish. Så de älskar jag och även deras Ultra Glossy Lip i färgen Fairy Floss är så himla fin. Men speciellt satin lips. Men det var allt för den här tag-videon. Jag hoppas att ni tyckte om den. Har ni några frågor så är det bara att ställa dem här nere i kommentarsfältet. Och så ska jag se till att svara på dem. Lämna gärna videoförslag också här i kommentarerna vad ni vill se för videos på min kanal. Och det var det. Ni får ha det jättebra så ses vi i nästa video. Hejdå!